Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Den här videon ska handla om vittnesmålen från däck 6 och från däck 6 så överlevde 16 personer. I kapitel 6 i haverirapporten finns sammanfattningen av vittnesmålen från samtliga förhör som vanligt. Och hittills har jag gått igenom vittnesmålen från maskinkontrollrummet och däck 7 och 8. Och har du inte sett de videorna så kan du gå tillbaka och göra det. Det finns en playlist med där jag har samlat alla sådana här filmer. Och jag tänkte att jag ska läsa innantill från haverirapporten och så här står det i rapporten. Det heter rapporter från däck 6 och det kommer att börja med en beskrivning av däck 6 som jag tycker kan vara ganska bra att känna till. Så vi börjar med den. På däck 6 fanns en förlig hyttavdelning med 103 hytter och 212 kojor som nästan var identisk med de andra förliga hyttavdelningarna. Midskepps fanns en hall med huvudtrappan och längre akterut låg Baltic Bar med kasino på babordssidan och en scen midskepps. På styrbordssidan midskepps låg även restaurang Seaside som var stängd vid olyckan. Längre akterut låg den akterliga hallen med trappor och längst akterut restaurang Poseidon som också var stängd. I aktern fanns ett litet akterdäck med 2 utomhustrappor, den ena om styrbord och den andra om babord som förband akterdäcken från däck 4 till däck 7. Orkestern som spelade i Baltic Bar avslutade tidigt klockan 00.30 på grund av den grova sjön. Enligt programmet skulle de ha spelat till klockan 02.00. En dansgrupp hade svårt att genomföra sin show och dansare liksom notställ och annan utrustning hade ramlat flera gånger. Från däck 6 överlevde 16 personer. Vid olyckan var 11 överlevande i sina hytter, en i Baltic Bar, 3 i kasinot och en utomhus på akterdäck. Och då kommer vi först till rapporter från hyttavdelningen. I hyttavdelningen hade de flesta vittnena gått och lagt sig. Ett vittne som gick till sin hytt alldeles före klockan 01.00 har berättat att 7-8 minuter senare krängde fartyget över. Ett annat vittne väcktes av den kraftiga rörelsen och ett sovande vittne kastades ur kojen på grund av slagsidan. Ett vittne i en styrbordshytt akterut väcktes av de regelbundna vågslagen och la märke till en obestämd skälvning som avvek från det vanliga. Ett darrande och utpräglat dunkande buller upprepades 4 gånger med korta mellanrum. Sedan var det ett längre uppehåll och sedan upprepades det igen. Vittnet steg upp och kort därefter krängde fartyget över. Andra vittnen i mer förliga hytter har berättat om ljud som alldeles före överhalningen liknade väldiga krascher och smällar. Passagerarna sprang ut i gångarna från sina hytter. Ett vittne måste släpa möbler och bagage in i toaletten för att kunna öppna den blockerade hyttdörren och medan han sprang längs gången hörde han en larmsiren. Folk skrek i hytter och gångar och i den öppna hallen nära huvudtrapporna flög åtskilliga föremål och krossat glas omkring. Detta vittne såg människor ligga i trappans styrbordssida. En del var synbarligen apatiska och andra hade skador som kan ha omfattat benbrott. Några passagerare som var på väg mot den förliga trappan om babord sågs kana i fartygets tvärskeppsgång och skadas svårt när de våldsamt slog i styrbordsskottet. Och då kommer vi till rapporter från Baltic Bar. Ett vittne från Baltic Bar har sagt att fartygets rörelser ökar efter klockan 00.30. Något efter klockan 01.00 höjdes fartygets bog häftigt och dök djupt. Efter den andra eller tredje dykningen uppförde hon sig annorlunda. Bogens väntade höjning uteblev och fartygets rörelser kändes styvare. Några minuter senare krängde hon över åt styrbord och glas och andra föremål föll från borden. Vittnet lämnade sin plats för att gå till trappan och när han var på väg uppåt hörde han från baren ljudet av glas som krossades och flera passagerare som skrek. Under sin förflyttning hörde detta svenska vittne också ett meddelande på ett främmande språk över det allmänna högtalarsystemet. Rapporter från kasinot. I kasinot fanns omkring 4 passagerare och en croupier i färd med att spela kort. Ett vittne hörde 3 eller 4 kraftiga metalliska slag efter varandra. Ljuden föreföll komma nerifrån och några ögonblick senare krängde fartyget över. Spelkort och markörer flög tvärs över bordet. Några sekunder senare skällde fartyget till ytterligare en gång och spelbordet tippade över och kanade mot ett skott. Spelarna och croupieren gav sig iväg tillsammans mot däck 7. De 3 vittnena från kasinot har berättat att de omkring 5 minuter efter överhalningen hörde larmutrop. Först ordet hejre 2 eller 3 gånger och omedelbart därefter en mansröst som meddelade Mr. Skylight number 1 and number 2. I huvudtrappan fanns många människor och det var tämligen svårt att tränga sig uppåt. Många rörde sig uppåt och några var även på väg ner. När ett vittne från däck 1 passerade däck 6 såg han 2 besättningsmedlemmar ligga på vardera sidan av en gång och ropa i sina bärbara radioapparater.
När han passerade dem sa han livbåtar, men fick inget svar. Rapporter från yttre däck. En passagerare var ensam på styrbordssidan av det aktra ytterdäcket. Om styrbord kunde han se ljusen från 2 andra fartyg i fjärran, ett akterom och ett tvärs ut från Estonia. Han tittade på klockan som visade 01.05. 20 minuter senare fick fartyget enligt hans uppfattning utan förvarning en plötslig slagsida. Han såg genom fönstren in i restaurangen att stolar och bord rörde sig och utför trappan från däck 7 kom en tunna och en fällstol ramlande. Det var omöjligt att gående ta sig till den andra sidan. Med hjälp av räcket släpade han sig runt akterdäck och upp till babordssidan. Han stack ut huvudet och tittade över längs fartygssidan. Fartyget minskade nu farten och girade babord, alltså vänster, och han kunde se en del av stabilisatorfenan ovanför vattenytan. När fartyget krängde över igen med ett knyck satte han sig ner på däcket och gled från babordsidans räcke till närmaste trappa och klättrade upp till däck 7. Under klättringen hörde han 2 olika larmmeddelanden över det allmänna högtalarsystemet men kunde inte förstå dem. Så snart han kommit upp vände han sig om och kunde genom trapphusöppningen på däck 7 se att den plats på däck 6 där han tidigare stod nu var i jämnhöjd med vattnet. Från trappan var han tvungen att hoppa för att få tag i plåtskärmen i babordskottets förlängning. Han missade och ruschade ner med en våldsam kraft men lyckades få tag någonstans i trappan. Han drog sig uppåt igen och hoppade för att få ett nytt tag. Till slut kunde han resa sig och klättra upp till överbyggnadens babordssida på däck 7. Och det var sammanfattningen av vittnesmålen från däck 6. Och som vanligt så kan du läsa de här i original på GGS hemsida. Och jag lägger ju precis också som vanligt då en länk här nere i länksamlingen. Men jag tänkte ta upp några saker som kommer vara värda att notera i den här sammanfattningen. Det är ju bland annat det här att ett vittne säger sig se 2 besättningsmän ligga på golvet i en gång och ropa i sina radioapparater. Och vilka de här 2 besättningsmännen var, det är ju oklart. Och vilket vittnet är, det har jag inte hittat heller. Det skulle kunna vara Karl-Erik Reintam. Han säger i sitt förhör att han träffade 2 besättningar på sin väg upp och han hade ju sin hytt på däck 1. Så det skulle kunna vara han. Men jag är osäker. I det förhöret som finns att läsa på GGE så nämner han ingenting om att han skulle ha frågat de här ur besättningen om livbåtar. Han säger att han säger till 2 besättningsmän att han hade sett vatten på däck 1 och att de då sprang ner för att kontrollera. Det kan ha varit han, men det kan även ha varit någon annan då. Flera vittnen som bodde förr över sig så har hört ljud och smällar, krascher och annat innan slagsidan. Och i GGEs rapport finns det vittnen från tidigare resor som också säger att det lät väldigt mycket från förr när det var sjögång och det kunde smälla rejält. Tidigare besättningsmedlemmar på fartyget har sagt att det kunde smälla rejält i kraftig sjö om man inte drog ner på farten och det gjorde ju inte Estonia den här natten. Och de här smällarna berodde på fartygets konstruktion. Framförallt då konstruktionen med det stora breda bogvisiret och en utlagd bog som man säger. Det är ju några då från däck 6 som säger sig höra hejre-utropet cirka 5 minuter efter överhalningen. Och det är ju ganska många som nämner det här utropet. De här säger då att det ska vara ungefär 5 minuter efter slagsidan, vilket jag tycker låter ganska långt med tanke på hur snabbt förloppet gick. Men det kan ju hända att de här misstar sig på tiden. Och den här personen som befann sig utomhus på däck 6 i akten när slagsidan uppstod. Jag har ju gått igenom delar av hans vittnesmål tidigare och har du inte sett den videon så kan du se den här. Han säger sig inte se något speciellt innan och han hör inte heller några ljud utan slagsidan kommer som en överraskning. Och de flesta som anger en tid säger att slagsidan uppstod kort efter 01 då, estnisk tid, och det följer ju ungefär samma mönster som de andra överlevande. De berättar också att kort efter midnatt eller kort efter 01 då så uppstår den här slagsidan, så det är i linje med dem. Men det var allt jag tänkte ta upp i den här videon. I kommande video tänkte jag även ta upp vittnesmålen från däck 5, däck 4 och sen också däck 1. Men det kommer senare. Lämna en tumme upp om du tyckte att det var intressant. Och tack så mycket för att du har tittat, så hörs vi i nästa video igen. Ha det så gott. Hej då!